Glimtsports fotbollsmagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Kevab. ICA Supermarket Skåre, Hagalunds montage, Kevab och Liverpool Travel. Välkomna till Glimtsports fotbollsmagasin nummer 2. I detta program ska vi titta närmare på Division 2-lagen i Karlstad, FBK Karlstad och Karlstad BK. FBK Karlstad grundades 1971, hemmaplanen heter Örsholmens IP och klubben har en mycket bred ungdomsverksamhet som arrangerar årligen den populära klassfotbollen. Stefan Larsson, ordförande FBK fotbollsklubben Karlstad. Det var bassänger här en gång i tiden. Stämmer det? Det var ju stora populära ställen där Karlstadborna var och bada. Det är lite annan anläggning. Du kan väl berätta lite grann om anläggningen och det konstgräset vi står på nu. Ja, vi hade ju här, när vi kom hit först då, så fick ju föreningen bygga en grusplan en gång i tiden. Och den har vi dragits med under många år och vi har haft en vision om att med allt vi har gjort här ute då, så fattas det en konstgräsplan. Det var det som vi ville komplettera med och vi hade under längre tid diskussioner och dialog med kommunen. Och ja, nu finns den här. En fullstor elvamanna och en liten femmanna bredvid där. Någonting som är vi väldigt nöjda med. Kompletterar anläggningen riktigt, riktigt bra. Om vi tittar bort över på andra sidan som de flesta känner till, då, det är ju många gräsplaner där också. Men om vi tittar på föreningen då, det har krävt så här mycket planer och faciliteter. Ja, det har ju växt med åren som har varit. Då. Alltså gräsplaner har ju alltid gått åt. Vi har varit en ganska stor förening hela tiden, men vi har också växt och vi växer fortfarande. Och A och O är ju att se att det finns faciliteter att kunna bedriva en bra verksamhet. Och det är väl det som har varit drivkraften för oss under alla år. Att lägga ner de resurserna som vi orkar jobba fram på anläggningen och skapa så bra förutsättningar som möjligt för ungdomarna. Hur många lag har ni igång med? Ja, totalt så har vi väl en 45 lag då. Förutom att vi har klassfotbollsarrangemanget då, som är 220 lag. Så det är väl 3,5 tusen ungdomar som vi håller igång. Och det är både topp och bredd. Division 2, det är ju A-laget. Då. Hur ser du på det att ni är så högt upp nu? Jätteroligt. Det är ju ett bevis på att verksamheten går bra. Att vi kan ha ett lag i Division 2 tillbaka här nu. Då, va? Det ser vi fram emot. Lite grann av Karlstads Brommapojkarna. Ni vill fostra spelare. Ja, så är det. Och det är ju det som är policyn. Men vår målsättning är att vi ska försöka skapa bra förutsättningar för våra fotbollsspelare då, så att de kan komma upp på så hög nivå som möjligt. Och där är vi nu med Division 2. Då, som är med, blir de då så de växer ur det, jag får nog gå vidare. Va? Men upp till det så kan de ju spela här. Och fyra lag i seniorserier. Ja, fantastiskt. Vi har, som du säger, Division 2, Division 4. Vi har ett lag i Division 6 och sen har vi ett integrationslag då. Så det är fyra stycken seniorlag. Verksamheten så då, vad har du för tankar runt Karlstad då? Fotbollen? Ja, det är spännande. Det blir en spännande säsong då. Vi är på den här nivån. Sen har vi både KBK i samma serie. De satsar ju hårt för att gå vidare uppåt. Och Karlstad United i Division 1 som också kämpar på. Så att, vi får hoppas att det blir en bra miljö i stan. Eller hela distriktet här och runt omkring. Så att det kan utmynna i någonting som blir ännu bättre. Ni trycker mycket på det här med att utbilda spelare. Och ändå trots allt både topp och bredd. Ja, för att få toppen så måste vi ha bredden. Det har varit vårat hela tiden. Då. Och sen är det inte bara spelare. Utan för att kunna ha kvalitet i verksamheten så måste du fostra ledare. Det lägger vi också mycket tid och kraft på att försöka få fram nya ledare som brinner för det här. Om du tittar på verksamheten och känner något år fram i tiden, hur vill du det ska se ut? Ja, fortsätter vi som vi har gjort så ser det riktigt bra ut. Kan vi etablera oss med seniorlaget från 2 här och
de övriga lagarna fortsätter att göra bra ifrån sig, så då är vi mer än nöjda. Kan vi få fram någon spelare som går vidare till högre upp så vore det roligt. Vi har ju Per Frick då, som spelar allsvenskan. Skulle gärna ha fram någon mer allsvensk spelare från Karlstad och gärna från oss då. Ja, Ulf Johansson, vi står här ute i konstgräsplanen klar här, och du har ju varit länge i FBK, berätta. Ja, jag kom väl hit hösten 77, och sen då var jag ju spelare några år där på slutet. Sen blev det som för alla andra kanske, jag fick barn och man försvann lite ur verksamheten. Och sen blev jag tillfrågad slutet på 89, jag ville börja här, så att 90 då började jag jobba och jag är fortfarande kvar, så att jag har varit där länge. 26-27 år sedan, du kan väl berätta om den här resan jag har gjort? Vi satt ju på Färjestad då, hade ingen tillgång till mer än en gräsplan och dåliga faciliteter. Så vi hade svårt att utveckla ungdomsverksamheten, och då fick vi erbjudan att flytta hit till Örsholmen då. Och 92 så flyttade vi hit, och det var ju en stor förändring. Då kunde vi börja satsa på ungdomsverksamhet, och då hade vi planer och så vidare. Sen tyckte vi väl i början att vi låg lite långt ifrån stan och så, men när man tittar på kartan så är det ju ganska nära till centrum från Örsholmen faktiskt. Med både Herragen, Landberg och Norrstrand ligger nära som upptagningsområde då. Mm, och utvecklingen där, och då har det blivit mer spelare, mer lag. Berätta om den. Ja, tittar vi på seniorsidan så var vi ju då vi åkte ner i division 4 då och var där i flera år. Sen kom vi upp med ganska många egna spelare tillbaka upp till trean då. Sen var vi och kvala faktiskt 97, får jag tänka till er. Sen 98 då gick vi upp och spelade 99 i tvåan sen då. Så att vi har gjort mycket resor, och ungdomsverksamheten började ju ordentligt då på 90-talet och har ju fortsatt då. Så det har vi haft en jättestor utveckling. Mm. Och då kommer det också många egna spelare upp naturligtvis. Mm. Fantastiskt många som rör sig här ute året om egentligen nu då. Du kan väl berätta om hur verksamheten ser ut under ett år här ute? Ja, du kan säga att i början i januari så är det ju, nu för tiden sen vi byggde fotbollshallen så är det ju aktivitet hela året runt. Förr var det ju väldigt dött då innan vi hade den hallen just på vintern. Men nu är det ju hela tiden rörelse. Sen så fort som vi kommer in i april, då går det ju inte att få parkeringar ute, utan då är det ju fullt ifrån korsningen här och in och hela området. Måndag till söndag, så att det är ju väldigt livfullt här ute och mycket mer folk än man kan tro då. Det rör sig någonstans runt 100 000, såg jag någonstans under sommaren och under året då. Det är väl en bra siffra för Karlstad, 100 000 strävar vi efter, och har vi börjat fått det här ute ska vi kunna få till stan också. Så sen vi har ju mycket arrangemang också, det är klart att det drar ju folk och mycket lag, och alla planer är ju fulla under veckorna, så det är ju många, och en del passar ju på att ta sig en joggingtur när de är ute, när barnen tränar också. Så det är ju ett fint område att hålls på. Mm, och ni har ju den här Sverigekuppen här också. Då. Det är ju ganska, då tar ni in folk här som ligger över och allting. Ja, då, den helgen vi har ju övernattning här också. Då, och då bor alla domare här ute kvar på den helgen. Sen har vi ju fullt på hotellen i stan då, där alla spelare och ledare bor. Och det brukar ju vara 9-10 allsvenska lag som deltar i den här inofficiella SM då, som går vecka 31 varje år. Så då är det full rulle från hela Sverige. Du känner att ni tar ändå ett kliv till i alla fall här när ni får de här faciliteterna och träningsmöjligheterna? Ja, det är ju optimalt nu att stå på den här fina konstgräsplanen. Det är ju som en dröm om man tänker tillbaka. Den här tiden förr var ju en isig grusplan. Det har vi ju halkat många av oss som har hållit på för länge tillbaka. De har ju fantastiska förutsättningar att bli fotbollsspelare idag i Karlstad. Mm. Du har ju inomhushallen, då har de här två konstgräsytorna här, och sen så har du ju, hur många planer har du bort över här då? Vi har 9 planer totalt med 4 11-manna gräs, och sen är det lite 7-manna och 5-manna planer. Så det finns för alla åldrar. Mm, det var ju med, jag hade ju en klockren generation här 92 där ni fick Per Frick upp till allsvenskan, och det var en hel del andra bra spelare som testade på yngre landslag och så. Det finns en möjlighet att bli bra när man kommer från Karlstad. Det finns det absolut. Träningsmöjligheter är absolut det bästa vi kan tänka oss, tycker jag, idag. Nu har ju ärdomen kommit också, så vi kan spela på fullstort även på vintern. Så att
Alla ungdomar som vill försöka bli fotbollsspelare kan definitivt bli det, bara för att vi inte har något elitlag just nu. Men vi kanske kan få om vi jobbar på. Sen så jobbar ni naturligtvis med att få bättre och bättre ledare underifrån också. Det har väl varit en stor grej för oss i föreningen att jobba med. Kanske sådana spelare som känner att nej, jag vill inte lägga ner den här tiden just. Kanske inte kommer så långt som de har velat gjort i sin utveckling. Och man ser på en del att det är ledarämnen och vi har skapat förutsättningar för dem. Och vi har en 5-6-7 ledare nu som är under 20 år som är jätteduktiga killar som håller på. Så att det kommer en hel del. Det är som att lägga ett pussel. Dels ska man ha bra faciliteter, sen behöver man ha bra tränare. Ja, så är det ju. Och framförallt så gäller det att få ungdomar som vill satsa sin tid på att träna. För det är väl det viktigaste om man vill. Men vi kör ju också bredd hela vägen, så att alla har kul, det tror jag är nummer ett. Måste man hålla på Manchester United? Det underlättar ju om man gör det. Lycka till. Tack så bra. FBK Karlstad, delat ledarskap, Viktor, berätta. Ja, vi känner väl det att jag är spelare och Rickard är med på sidan av plan och vi känner att det är det som funkar bäst för oss. Och det funkar jäkligt bra hittills, det är roligt. Vad säger du, Rickard? Så är det. Vi är bra på olika saker i det här ledarskapet. Jag har väl mina styrkor i ledare. Utvecklingsbar som fotbollstränare, och det är väl där Viktor kommer in med sin kompetens. Sen har vi en grupp på Örsholmen överhuvudtaget som är ganska så långt komna själva i ledarskapet, så att det handlar om att skruva rätt det här så att det blir bra. Men det finns många ledare i det här gänget, många ledare. Viktor, målskytt också som ska avgöra matcher och sen ut på plan. Det kanske är bra, Rickard ser lite från sidan också. Ja, absolut. När vi väl kommer till match så är det Rickard som står och ropar vid sidan av. Då får jag fokusera på spelandet. Det går inte att springa runt på plan och tänka på vem som gör vad och vem som spelar på vilket sätt. Utan det tar Rickard hand om under matcherna. Division 2, där har du spelat förut. Vad säger du om det? Jättekul. Jättekul att göra det med FBK. Jag hade väl planer på att inte spela i division 2 när jag gick från KBK, men nu har det gått som det gått med FBK. Jag är väldigt glad att vi är där. För att jag tror på föreningen och jag tycker att vi ska försöka lyfta fram många unga spelare och bli ett stabilt division 2-lag. Rickard, vad säger du? Det är division 2, det är ju ändå ett litet snapp uppåt. Ja, absolut. Visst är det så. Men Viktor och jag och föreningen, vi har vår filosofi klar för oss vad det här handlar om. Och vi kommer att sköta det här på vårat sätt. Och vi är övertygade om att det här passar oss väldigt, väldigt bra, det vi håller på att bedriva på Örsholmen just nu. Det funkar för spelare, för ledare och för klubben. Det är jättebra. Hur har det sett ut under vintern här då? Vi kom ganska snabbt på plats med en tilltänkt trupp. Vi har kunnat träna på bra utifrån våra förutsättningar. Vi har vårt koncept hur vi tränar. Och vi har bedrivit träning här i den här ärdomen som har varit fantastiskt. Vi har också tränat en del på Örsholmen i vår egen hall. Kombinerat med styrketräning med vår egen fysioterapeut som vi har i det här gänget. Så vi känner oss redo så faktiskt. Det gör vi, absolut. Viktor har ju spelat på den här nivån förut. Om du tittar på förra årets lag och nu då för framtiden, vad är det som är den största skillnaden? Ja, vi har ju tappat två spelare, Haitham och Kärvan, som bidrog väldigt mycket offensivt i vårt lag, som valde KBK. Men vi har fått in nya spelare, George, Mattias Wahl, vi har fått in Fredrik Törnqvist som också är bra offensiva pjäser, och jag tror att detta laget som lag, som grupp, kommer göra det väldigt, väldigt bra i division 2. Och det ska bli riktigt roligt att dra igång. Det är laget som ska göra det här. Absolut. Och det är så vi jobbar. Vi är en stor enhet som jobbar tillsammans. Och det är jag och Viktor sätter upp riktlinjerna för vad vi ska göra. Men sen är det väldigt mycket demokrati i det här ledarskapet. Inte bara mellan mig och Viktor, utan även mellan Viktor och mig och gruppen. Det är det som är viktigt. För det, som jag sa förut, det finns många ledare i det här gänget och de är redo att hjälpa till med det här. Målsättning? Ja, att vi ska, som Viktor sa, hänga kvar och bli ett bra division 2-lag med utveckla spelare, fortsätta som FBK alltid har gjort. Utveckla spelare som ska få chansen att spela division 2-fotboll. Blir Viktor skyttekung i år i FBK?
I FBK tror jag han blir skyttekung, ja. Lycka till, grabbar. Tack så mycket. Tack. Och Erik Wannberg, FBK Karlstad här, nya division 2. Vad har du för tankar inför den här säsongen? Ja, det ska bli spännande att se hur vi kan stå oss i division 2 med tanke på att vi gjorde en väldigt bra säsong förra året i division 3. Så känns det ju ändå som att vi har en ganska stabil grund att stå på inför i år. Och det ska bli kul att se hur vi kan klara oss i år faktiskt. Du själv har ju spelat i både KBK och Karlstad United tidigare. Om du jämför klubbarna? United har man ju alltid, där jag har gjort mest säsonger, så där har jag väl egentligen bäst koll på hur den föreningen är och sådär. Och där har det ju alltid varit att vi har fått jobba ganska hårt för allting. Vi har inte haft någon egen plats att vara på. Många gånger vi var på Tingvalla och bytte om där och tränade på regementet, och det var liksom mycket flackande och sådär. Sen så har det blivit bättre de sista åren när Varnestad har tagit över och man är uppe på Klasmossen och sådär. Så fått bättre ordning på det, även om man fortfarande sliter med vissa bitar och sådär. Sen är ju, tittar man på KBK så har de ju väldigt bra förutsättningar, otroligt bra. Det hade vi också. Vi hade ju inte den här hallen, men vi hade ju konstgräsplan och gym och fystränare och alltihopa. Så det var jätteproffsig förening då, KBK. Jag trivdes bra de två åren jag var här. Om du tittar på eran trupp och så där, dina medspelare då, vad känns det när ni ska upp och spela division 2? Nej, men det känns bra tycker jag. Det är ganska många som har varit på division 2-nivå och division 1-nivå tidigare, så som har rutin därifrån, och även en del yngre som är på väg uppåt. Så det tror jag. Jag tror att det kan bli bra. Du är ju kanske den mest erfarna spelaren här då. Hur ser det ut, tycker du, med de yngre spelarna? Jo då, det finns att en del yngre, sen så har vi, som sagt, vi har ju några äldre också, så att jag tycker ändå att vi har en hyfsad mix. Och sen så gäller det väl bara för de här unga spelarna att ta för sig nu och inse att man har en ganska bra möjlighet i den här truppen som är, om man vill bli bättre, för att nivån är rätt så hög på träningar och sådär, och division 2 är en bra nivå för dem att utvecklas i. Division 2 är då, vad är nycklarna för att FBK ska klara sig bra? Ja, vad är nycklarna? Det är väl att vi har en del nyckelspelare som inte får gå sönder. Mirad i mål, Viktor Olsson, det är väl de två som är i varsin ände som är väldigt viktiga för vårt lag och sådär. Sen så är det ju att vi håller ihop det bra, att vi bygger på det vi gjorde förra året och inte tror att matcherna kommer att se väldigt annorlunda ut i år. Och kan vi bara liksom krydda det spel vi hade förra året med lite tajtare defensiv, för det kommer vi få jobba med i år, så då tror jag det kan bli ganska bra. Realistisk målsättning som du ser då? Alltså målet är ju att hänga kvar såklart, men samtidigt så tror jag ändå att vi har ett lag för att vara i alla fall i mitten av tabellen. Kanske lite ovanför mitten, hoppas jag. Och några roliga derbyn också? Ja, absolut. Det ska bli roligt. Jag har ju spelat några tidigare och det är väldigt speciellt. Det är en extra krydda i den här serien. Karlstad BK grundades 1923 och spelar på Voxnäs IP. Klubben är Karlstads och, om man bortser från Degerfors, även Värmlands mest framgångsrika klubb med 33 säsonger i näst högsta serien. Nu är det cirka en månad kvar innan seriestart, och det var inte länge sedan när det var 1 januari vi påbörjade arbetet med både sporten, sätta A-laget, men även sen marknadssidan som jag sköter här i klubben. Men det ser väl bra ut tycker jag på båda fronterna. Det känns som företagen är taggade och spelarna har gjort det bra. Förra året, man hade väl kanske trott att ni skulle vinna redan då, ni kanske trodde det själva också, men nu är det nya tag. Ja, det stämmer. Jag, som sagt, jag var ju spelare förra året, så det var ju, då var jag en annan sits. Så ja, vi klarade inte målsättningarna. Vi var väldigt tydliga med att vi ville gå ut och vinna. Vi var storfavoriter i serien och alla bettbolag, de andra lagen i serien, de var också KBK-favoriter. Men
vi lyckades inte. Men som sagt, det är ju, en satsning är ju, innebär ju inte ett år, utan det är nya tag som gäller nu. Och i år så är vi inte, vi får inte vara lika kax i år, utan vi har gjort förutsättningar för att vara topplag, hålla oss där uppe, men sen finns det ingen garanti i fotboll, utan det tar tid att bygga ett bra lag, och vi har 8 nyförvärv, så man får ha lite respekt för det, och som sagt, men vi ska definitivt vara med där uppe, absolut. Vi kan väl berätta lite hur ni har tänkt när ni har värvat. Ja, alltså, nu fick jag den här rollen direkt när säsongen slutade, och när vi satt oss ner med Paul och de andra som var med i sporten där, ansvariga, då var det liksom att jag fick berätta ur min bild hur jag ser på att vi behöver jobba, för att nu var jag spelare förra året och insåg jag ganska tydligt att, och pressen att vinna en serie, det är inte enkelt att, alltså, att kunna behärska, det är inte alls lätt, och ha spelare som har gjort det, som har den erfarenheten, vara med i toppen, vinna serier, ta klivet upp. Det är guld. Och det är väl lite så jag har tänkt när jag har varit ute och rekryterat, att de ska helst ha gjort den här resan och vilja göra en till med Karlstad BK. Och det är väl lite så vi har fått hit dem. Sen så arbetet har blivit mycket enklare sen vi fick ärdomen. Så där får vi tacka både Daniel och Kenneth. Faciliteterna här, det ligger mycket på samma ställe här. Där är du nöjd med? Ja, verkligen. Det är ju mitt arbete väldigt, väldigt enklare. När jag började höra av mig till spelare i november så var det svårt. Alltså det, att säga till spelare att vi vill göra en resa som vi vill göra, det är inte så trovärdigt. Men när man väl får hit dem till Karlstad, då är det mycket, mycket enklare. Speciellt när man kan visa en ärdom, ett fantastiskt fint omklädningsrum, styrkelokal, klubblokal, kansli som vi har här och hela den biten. Med att vi kan gå in i friidrottshallen också, bollhallen, och ja, förutsättningarna här finns verkligen i Karlstad, och speciellt i Karlstad BK, och ja, faciliteterna för allsvenskan superettan finns definitivt. Nu gäller det bara att få hit fotbollsspelarna, för att jag tycker vi i Karlstad BK, vi har fantastiska ledare, vi kanske, ja, enligt mig så är de bästa ledarna, det är därför de är här också, och med Paul i spetsen, och de gör ett fantastiskt jobb, så det gäller också att ge dem verktyget och ta den här resan, eller för att göra den här resan. Får det plats med några egna killar då som trycker på underifrån och kommer med? Ja, just nu har vi har ju 299 i truppen, Albin Handel och Benjamin Muminovic. Sen har vi lyft upp just nu Suleman Surmati som är född 00. Han är med och tränar med oss och har varit med sedan januari, och det ser lovande ut. Så självklart, våran tanke är att försöka lyfta upp så många som möjligt hos oss. Men det gäller också att de blir rätt utbildade och så de kan ta det här klivet. Och det gör våra ungdomstränare väldigt bra just nu. Målet är serieseger? Målet är att vara med i toppen och slåss om serieseger, definitivt. Ja, Johan Falkmar tillbaka i Karlstad bollklubb här igen. Du kan väl berätta om turen du har tagit till Stockholm? Ja, jag har varit i Vasalund i 2 år. Och spelat första året ganska tungt. Eller okej för mig, men för laget ganska tungt. Klaras kvar med 1 mål bara. Men ett andra år som var betydligt bättre. Det var så här nära att ta steget upp i Superettan. Så det var lite surt. Det var ingen tvekan här att det skulle bli KBK när du kom hem? Det hade jag faktiskt lite alternativ, men jag fastnade för KBK. Jag känner ju KBK i min klubb sedan barnsben, och det är någonting spännande på gång här, så jag kände att det blir jättebra att komma hem. När du har varit i Vasalund och så kommer du hem hit, jämför klubbarna då, det är ju en division 2-klubb det här, och Vasalund är en division 1-klubb. Ja, det är lite olika världar kan man säga. I Stockholm där finns det ju, där kan man hitta spelare lite överallt, alltså det finns ju en uppsjö av spelare där borta. Så har ju de lite lättare att konkurrera, och sen har de ju, ja, de har ju svårare med sponsorer och liknande då, eftersom AIK och såna här. Men det har väl Karlstad BK kanske ganska bra nu då, får man väl säga, med Daniel och Kenneth. Sen, vad ska jag säga mer? Det fotbollsmässiga då? Fotbollsmässigt, ja. Vasalund var väl ett lag med mer spets. Alltså duktiga fotbollsspelare individuellt. Här i KBK känns det som vi har skaffat oss en fin spelidé där alla spelare följer, och rolig fotboll att se på skulle jag säga. Det känns väldigt spännande. Får se hur det här går. Ja, vad har du för något eget mål? Du är ju en offensiv högerback. Ja, nu har jag inte bara varit högerback på försäsongen, även lite mittback.
Så jag får väl se, men det känns väl som det kanske blir främst mittback nu. Men, men så som vi spelar så är det ju väldigt roligt, för mittbackarna här får ju ha väldigt mycket boll. Och, så det trivs jag ju med. Så det, men även för egen till, även om man tar ett steg ner, så känns det inte som att man... Det känns ändå som att man kan fortsätta göra en satsning. Alltså, för det är som sagt någonting på gång här i Karlstad BK, så det känns jävligt kul. Ja, målet för laget då, vad är seriesäkert? Är det flesta på sidan? Nej, vi ska väl inte gå för hårt ut, men måste vara lite ödmjuka också. Annars biter det oss i skärten sen. Men vi ska ju vara med där uppe i toppen. Det ska vara även så som det är, bara att se på träningsmatcherna här hur vi har spelat och resultaten. Vi ska ju vara med där uppe i toppen och kriga. Det är ju vår målsättning också. Ja, Paul Olsson, du har precis haft en taktikgenomgång här med killarna. Stämmer. Det brukar vara så på måndagar. Så är det oftast analysmatchen som har varit. Du har ju en ny grupp i år. Hur har du jobbat med den? Ja, vi har fått in ganska många nya spelare. Så det är givetvis måste man börja om lite grann med principer och sånt här. Men det är fantastiskt ambitiösa grabbar, så det ser jättebra ut tycker jag. Det är ambitiösa och träningsvilliga, så det finns inget att klaga på för min del. Är det några spelare som har stuckit ut extra? Så där, jag vet ju att ni har slagit Karlstad United där bland annat. Ja, nej, det är väl egentligen alla som har kommit in är kompetenta fotbollsspelare, väldigt duktiga. En del kommer ju från divisionen över och också två divisioner över, och en del andra är duktiga division 2-spelare, så att det är stor kompetens som har kommit in, så det gäller bara att försöka och utveckla och förädla dem. Din fotbollsfilosofi, hur ser den ut? Nej, men det är väl att vi ska försöka dominera matcherna egentligen så mycket det går. Det är våran målsättning oavsett motstånd. Sen givetvis så finns det alltid en motståndare att ta hänsyn till. Så man får ju anpassa vissa detaljer varje match, men det är ju det som är tjusningen med att vara tränare. Om du tittar på övriga lag i serien här då, om man tittar ner och Trollhättan och Vänersborg runt där, de kommer att spela mycket derbyn och ni kommer att få spela några derbyn också. Ja, vi har ju ett par derbymatcher har vi. Sen är det ju mycket lag från Göteborgsfrakten. Så det blir säkert en tuff serie, bland annat med Trollhättan, och det finns ju en del andra lag som har ambitioner, så det blir tufft säkert, men vi ska göra så bra vi kan. Framförallt så handlar det ju för våran del om utveckla den här nya gruppen och få den att prestera bra fotboll. Hur känns det så här långt? Hur känns det som du får med dem på tåget? Ja, det tycker jag. Försäsongen har varit bra. Inte bara resultaten, utan jag tycker träningsveckorna och matcherna givetvis. Men det ser bra ut för oss. Det gör det. Så det gäller bara att fortsätta att jobba hårt, så får vi se. Målet är serieseger. Målet är att få gruppen att prestera så bra fotboll som möjligt. Sen får vi se vart vi hamnar. Ja, Andreas Martini, Glimts fotbollsexpert här. Nu börjar det bli snyggt och fint ute. Nu är det lite sol äntligen, så man känner att man kan börja leva igen. Ja, det är skönt. Känner du någonting när du träffar ju mycket fotbollsfolk och sådär, att nu är det snart dags? Ja, alltså, när man börjar komma ut nu, träningsmatcherna börjar komma ut, man behöver inte oroa sig för snö. Man ser att naturgräsplanerna är fria från snö och så vidare. Klart man känner att det börjar närma sig. Det är ju inte mer än 3-4 veckor kvar nu, så att, spännande. Fokus här då i vårt andra fotbollsmagasin på division 2 då, och vad säger de tvåan? Det blir ju spännande att följa Karlstad-lagen, och sen har vi Nordvärmland också. Speciellt KBK har ju sett enormt starka ut här nu på försäsongen. De har ju vunnit över både Skövde och Oddevold och Karlstad United, som är 3 division 1-lag. Imponerat, oerhört tycker jag. Man brukar ju säga att det är svårt att säga redan nu vart säsongen ska bära av, men jag tycker att KBK visar att de är en solklar favorit i den serien, och jag har svårt att se att de inte ska klara av det. De har förstärkt sitt favoritskap, som du sa till mig här när vi snackade tidigare för någon månad sedan, att de är favorit, men det är starkare ändå nu. Ja, det tycker jag. Jag tycker de har imponerat i träningsmatcherna. De är ambitiösa liksom, både i sitt försvarsspel och anfallsspel. I fjol tycker jag att de stundtals var lite naiva i sitt defensiva omställningsspel, åkte på lite enkla baklängesmål.
Fick jobba mot väldigt etablerade försvar. Fick arbeta oerhört för att skapa. Men nu har man en ännu starkare helhet. Man har ju nästan värvat in en startelva. Det är Stefan Sarkovic, Marcus Nilsson, Hedlund i målet som är kvar liksom. Sen är det lite rundgång på de övriga spelarna. Sen är det mycket nyförvärv. Och det har varit väldigt bra nyförvärv de har fått in. Så att jag tycker de var starka i fjol, men de ser ännu starkare ut i år. Och då tycker jag man också ska få leva med favoritskapet. FBK Karlstad här då, kanske inte samma resurser på det sättet. Men nykomlingar, och vad tänker du där? Men det är klart det är lite skillnad på resurserna där givetvis. Men det är fortfarande ett bra fotbollslag. En stark startelva om man får ställa upp med det starkaste. Man har råd med några skador och avstängningar, men kanske inte lika mycket som KBK har. De har gjort det de ska göra mot Division 3-lag. De har mött Kumla, ett annat Division 2-lag, och spelat oavgjort. Hade det tufft mot Degerfors då, som är ett superettanlag givetvis, förlorar med 4-0. Men jag tycker det har rullat på precis som i fjol. De spelar bra fotboll. De har Viktor Olsson som gör sina mål. Erik Wemberg styr och ställer på mittfältet. Och sen har man ju Mirad i målet då, som är en stabil sista utpost. Vinnare i trean då, och upp i tack i tvåan. Vad tycker du när du har sett lite träningsmatcher och så där? Vad deras målsättningar? Alltså, som nykomling definitivt hänga kvar. Tillräckligt bra lag har de. Sen... Det är svårt att bedöma så rakt av, men med den marginalen man hade i Division 3 i fjol, så mycket poäng man tog, så många mål man gjorde, och att man har fått behålla stora delar av truppen är ju givetvis viktigt. Sen är det klart man förlorade spets i Shervan Barikan och Haytham Shebil då, som båda gick till Karlstad BK, men jag tycker man har fått in några duktiga nyförvärv där också, i Fredrik Törnqvist och Mattias Wahl och sådär, så att jag tycker ändå att det ser stabilt ut. De har en tuff start i serien. De möter Karlstad BK, FC Trollhättan, Gautio, några av de här starkare lagen direkt. Så starten på serien är inte avgörande, men den är viktig. Så kan de få en hygglig start där, då tror jag definitivt att det blir ett mittenlag där. Nästa fotbollsmatch på andra sidan, jag ska väl tisa för det på samma gång här, att vi kommer att ha Karlstad United och Degerfors här då, om vi börjar hacka upp ett tag till Division 1 och Karlstad United. Vad tänker du där? Ja, men det var som jag sa förra fotbollsmagasinet, att jag tycker att det ser mycket intressantare ut i år än tidigare. Framförallt Rajalaxo som har kommit in på topp där, har ett fantastiskt djupledsspel. Jobbar hårt för laget, kommer att bidra jättemycket. André Jernberg är också en spelare som är väldigt viktig för deras mittfält, och så har de fått in Tudell bredvid honom där som har erfarenhet av spel högre upp. Så att ja, de ser jätteintressanta ut. Definitivt några pinnhål upp i tabellen, det tror jag. Det finns en bättre bredd i truppen, och David tillsammans med Jernberg och Tobbe Johansson har jobbat hårt liksom för att få ihop den här truppen. Så de kommer bli bra, tror jag. Degerfors då, flaggskeppet här i Värmlands fotboll, superettalag, och kanske inte de resurserna som många andra lag har, men oerhörd tradition. Absolut. Imponerade ju jättemycket i Svenska Cupen här nu när de slog ut Helsingborg och Djurgården då. De tog vinster mot båda. Mot Djurgården, klart de fick jobba hårt då, men mot Helsingborg var de det bättre laget. De har ju fått in Lindell där, en högerytter från Norrköping som imponerat mycket. Som klippt och skuren som högerytter i 3-4-3-spel som de har. Även Sargon Abraham på in i mittfältet som också är ny från Skövde har gjort det jättebra. Sen är ju Kristoffer Viktorsson givetvis viktig i mittförsvaret ihop med Jonas Olsson. Så att, jag tycker att Degerfors startelva är riktigt bra, välkomponerad, bra nyförvärv, nytt intressant spelsystem. Det är mycket som känns positivt. Sen är det väl liksom bredden i truppen då. Det är superettan, är ingen dussinserie, utan där får man jobba varje vecka jävligt hårt. Och skulle de åka på lite skador och avstängningar, så tror jag de är känsligare än vad många andra lag i serien är. Vi fick ju kämpa oerhört hårt för att rädda kontraktet förra året, men kan de ha tagit ett kliv åt rätt håll? Det är svårt att säga naturligtvis nu, men... Ja, det är det. Alltså, de har ju gjort en generationsskifte. De har bytt ut en del spelare, men
Jag tycker ändå att de matcherna man har sett hittills har de varit väldigt tydliga med vad de vill göra ute på planen. De har gjort bra resultat. Som jag sa innan, får de ha laget intakt så är de ett riktigt bra fotbollslag. Det är bredden, djupet på truppen som kan vara en liten oro. Men silly season är inte över ännu. Det kanske dyker upp några mer spelare och så vidare. Så vi får se vad som händer där. I övrigt då, förutom att gräsmattorna blir grönare och grönare, vad är det du tänker på den närmaste tiden? Ja, men det är väl framförallt att jag tycker att det ser bättre ut än någonsin. I alla fall om man tittar inom Karlstads gränser då. Sen tycker jag även att Säffle ser väldigt intressanta ut i division 3. Sunne har ju också hängt kvar där precis på håret. Förhoppningsvis kan de ta några kliv nu och gå uppåt. Så att det ser bra ut för många lag. Det har varit många intressanta resultat i träningsmatcherna och sådär. Så att jag ska framförallt njuta bara i år och åka runt och titta på lite matcher. Det ska bli jävligt roligt faktiskt. Ja, och känns det så är det första året som du inte har något tränaruppdrag och inga krav så inga måsten? Ja, det är både och. Liksom. Mestadels faktiskt rätt skönt. Men det ska bli kul att få åka runt och titta på lite lag och lite matcher. Och framförallt har man ju mer fritid med familj och vänner. Och, nej, men det känns bra hittills. Det är ett liv jag kan leva med. Glimtsports fotbollsmagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Kevab. ICA Supermarket Skåre, Hagalunds montage, Kevab och Liverpool Travel.